Hej Erik, hur mår du idag? Hej Anna, jag mår okej, men det är svårt med dieten. Jag förstår. Vad känns svårast just nu? Jag saknar ofta bröd och pasta till lunch och middag. Det är vanligt. Har du provat fullkornsprodukter? Ja, men jag tycker de inte smakar så gott. Kanske kan vi hitta något du gillar bättre? Jag brukar bli hungrig mellan måltiderna också. Äter du tillräckligt med frukt och grönsaker? Inte så mycket, jag vet inte riktigt vad jag ska välja. Morötter, gurka och äpple är enkla mellanmål. Bra tips, kan jag ta lite nötter ibland? Ja, men välj osaltade och inte för många åt gången. Ibland blir jag sugen på godis på kvällen. Försök byta ut godiset mot bär eller yoghurt. Jag tycker om blåbär från min trädgård. Blåbär är utmärkta. Lägg till lite naturell yoghurt. Ibland äter jag kvällsmat väldigt sent. Försök äta din sista måltid senast 8:00. Det är svårt när jag jobbar sent i Stockholm. Ta med ett lätt mål till jobbet, till exempel en sallad. Bra idé, kanske med kokt ägg och avokado. Perfekt val. Det mättar och ger bra energi. Jag tycker också kaffe hjälper mot hunger. Kaffe går bra, men drick gärna vatten också. Okej, jag ska försöka dricka mer vatten. Du gör framsteg även fast det känns svårt ibland. Tack Anna, det känns bättre när vi pratar. Det är viktigt att prata och inte ge upp. Hur ofta ska jag väga mig? En gång i veckan räcker. Fokusera på hälsa, inte bara vikt. Tack för dina råd. Jag ska försöka tänka positivt. Du är på rätt väg, Erik. Vi klarar det tillsammans. Vilken fin dag i parken, eller hur, Erik? Ja, Anna, det är riktigt skönt att sitta här. Brukar du ofta komma hit på helgerna? Inte så ofta nu. Förr cyklade jag hit varje söndag. Verkligen? Cyklar du inte längre? Nej, jag slutade för något år sedan. Varför det? Det låter ju kul att cykla. Jag blev ganska upptagen med jobbet. Tiden räckte inte. Det känner jag igen. Jag brukade måla hemma. Målade du tavlor? Ja, små akvareller. Men nu har jag inte målat sedan i vintras. Vad tråkigt. Var du bra på det? Inte särskilt, men jag gillade det verkligen. Jag gillar också att skapa saker. Jag spelade gitarr förut. Åh, det låter roligt. Spelar du inget nu då? Nej, gitarren samlar bara damm i garderoben. Det är synd att vi slutar med sådant vi tycker om. Jag vet, men livet blir ju annorlunda. Ja, man får nya rutiner, som att promenera här. Exakt. Jag brukade också fotografera mycket förr. Har du en egen kamera? Ja, en gammal Nikon, men mobilen är alltid med nu. Det är ju enkelt, men kanske inte lika kul. Nej, det är sant. Kameran ger bättre bilder. Ibland saknar jag att dansa salsa. Det var jättekul. Dansar du fortfarande ibland? Nej, inte nu längre. Jag har ingen att gå med. Jag brukade gå på bio ofta, men nu nästan aldrig. Man kanske borde börja igen. Återuppta något gammalt. Det skulle vara roligt. Vi kan bestämma något tillsammans. Ja, kanske måla eller cykla här en dag. Absolut, nästa helg kanske. Det låter som en toppenidé, Erik. Hej doktor, jag har haft svårt att sova i flera veckor. Hej, hur länge har dina sömnproblem pågått? Det har varit i nästan 4 veckor nu. Sover du dåligt varje natt eller bara ibland? Nästan varje natt.
Jag vaknar flera gånger. Hur många timmar sover du ungefär per natt? Kanske bara 4 eller 5 timmar. Oj, det är inte så mycket. Känner du dig trött på dagen? Ja, jag är väldigt trött på jobbet i Stockholm. Har du svårt att koncentrera dig också? Ja, jag blir ofta glömsk och irriterad. Har du mycket stress just nu? Ja, mitt jobb är stressigt och jag oroar mig ofta. Får du motion eller frisk luft på dagarna? Inte så mycket. Jag sitter mest inne på kontoret. Hur är det med din kost? Äter du regelbundet? Nej, ibland hoppar jag över lunchen. Dricker du mycket kaffe eller energidryck? Ja, jag dricker mycket kaffe för att orka. Kaffe sent på dagen kan påverka sömnen. Jag brukar dricka kaffe även på kvällen. Försök att undvika kaffe efter 3:00. Okej, jag ska försöka sluta med det på eftermiddagen. Bra! Hur ser din kvällsrutin ut innan du lägger dig? Jag tittar ofta på TV eller mobil innan jag somnar. Skärmar kan göra det svårare att sova. Ska jag sluta med mobilen på kvällen? Ja, testa att läsa en bok istället. Tack för tipset. Kanske hjälper det mig att slappna av. Ta det lugnt en timme före läggdags, det hjälper ofta. Jag hoppas att det blir bättre. Jag vill verkligen sova bättre. Det förstår jag. Skriv gärna ner hur du sover i en dagbok. Okej, det ska jag göra. Tack för att du lyssnar, doktor Erik. Varsågod Anna, vi ses igen om 2 veckor. Hej Erik, har du försökt att sluta med socker? Hej Anna, ja det är så svårt för mig. Jag med, jag älskar choklad för mycket. Choklad är min svaghet också. Hur gör du? Jag försöker dricka mer te istället för läsk. Bra idé, jag dricker fortfarande för mycket kaffe med socker. Jag brukade ha 3 teskedar socker i mitt kaffe. Nu har jag bara en liten sked. Jag vill prova att byta till honung, men det är svårt. Honung är också sött, men kanske lite bättre. Blir du trött utan socker? Ja, ibland känner jag mig utan energi på eftermiddagen. Jag också. Och jag får ofta huvudvärk då. Jag försöker äta frukt istället för godis. Ett äpple på kvällen hjälper, men ibland vill jag ha glass. Samma här. Glass verkar alltid bättre när man är trött. Min mamma bakar alltid bullar när jag kommer förbi. Det är svårt att säga nej till hembakta bullar. Jag vet, kanelbullar doftar så gott i köket. Hur gör du hemma? Gömmer du sockret? Jag ställer kakorna högt upp i skåpet. Och jag köper mindre godis i affären. Bra knep. Jag handlar bara på mätt mage. Smart, då köper man inte så onödigt. Är din familj också med på att minska socker? Min fru försöker, men barnen älskar godis. Jag bor ensam, så det är lite enklare för mig. Vi borde laga en nyttig fika tillsammans någon gång. Ja, gärna. Kanske baka havrekakor utan socker. Bra idé Anna, det kan vi göra nästa helg. Då bjuder jag på te utan socker också. Perfekt. Vi kämpar vidare tillsammans med mindre socker. Hej! Välkommen tillbaka Erik. Hur mår du idag? Hej Emma. Det är okej, men smärtan har kommit tillbaka. Jag förstår. Är det samma smärta som förut? Ja, den är i höger knä när jag springer. När började smärtan igen? Efter träningen? Ja, efter fotbollsmatchen igår i Uppsala. Var det en intensiv match eller lugn träning? Det var ganska intensivt, vi spelade i 2 timmar.
Och hur kände du dig direkt efter matchen? Knät kändes ömt och svullet på kvällen. Har du tagit någon medicin eller kylt knät? Jag använde is och tog en Ipren. Bra att kyla. Hur känns knät just nu? Det gör ont när jag böjer benen mycket. Får jag titta och känna på knät nu? Ja, självklart. Varsågod. Säg till om det gör ont när jag trycker här. Aj, där känns smärtan mest. Okej. Har du haft liknande problem tidigare? Nej, det började bara för några veckor sedan. Har du bytt skor eller löpteknik nyligen? Jag köpte nya löparskor i april. Ibland kan nya skor påverka kroppen. Tränade du mer den här veckan än vanligt? Ja, jag tränade oftare inför kuppen. Det kan förklara din smärta, kroppen behöver vila. Bör jag undvika träning nu? Välj lugna övningar som cykling eller simning. Kan jag komma tillbaka på fotbollen snart? Var försiktig, vi gör en rehabplan tillsammans. Tack, det känns tryggt. Vad börjar vi med? Vi provar lätta stretchövningar och styrka idag. Okej, ser fram emot att må bättre. Bra Erik, vi tar det steg för steg tillsammans. Hej Erik, känner du att det är svårt att gå ner i vikt? Hej Anna, ja, jag kämpar verkligen med det just nu. Jag också, jag försöker äta nyttigt men inget händer. Samma här, jag slutar med godis men ser ingen skillnad. Jag promenerar varje dag men vågen rör sig inte alls. Ibland känns det hopplöst. Jag vet, förra veckan tränade jag 4 gånger. Men jag gick ändå inte ner i vikt. Kanske har vi för höga förväntningar. Kanske. Min syster i Malmö gick ner snabbt förra året. Jag undrar vad hon gjorde annorlunda. Hon lagade mycket grönsaker och undvek bröd. Jag gillar bröd för mycket, det är mitt stora problem. Jag förstår dig. Fika utan bullar känns inte lika roligt. Precis, svenskt fika är en frestelse varje dag. Ja, särskilt på jobbet när det finns kanelbullar. Dricker du mycket kaffe också? Ja, minst 3 koppar per dag. Det blir ofta med mjölk. Jag tar alltid lite mjölk och ibland socker. Det är svårt att ändra sina vanor. Ja, jag försöker vara stark men ibland ger jag upp. Min kompis säger att sömn är viktigt också. Intressant. Jag sover ofta för lite, bara 6 timmar. Jag också, särskilt när jag stressar på jobbet. Tror du stress kan påverka vikten? Jag tror det. Efter stress vill jag oftast äta choklad. Haha, jag med. Särskilt på fredagskvällar. Kanske borde vi stötta varandra mer. Det vore jättebra. Vi kan dela recept och idéer. Och ta promenader ihop efter jobbet kanske. Ja, och prata om annat än vikten ibland. Bra idé. Vi måste också vara snälla mot oss själva. Verkligen, att må bra är viktigast av allt. Hej, jag heter Anna. Tack för att du tar emot mig idag. Hej Anna, jag heter Erik. Välkommen till kliniken. Tack, jag har ofta ont i ryggen. Är det vanligt? Ja, det är väldigt vanligt. Särskilt om man har dålig hållning. Jag sitter mycket vid mitt skrivbord på jobbet. Då kan ryggen bli trött. Hur sitter du när du arbetar? Jag sitter oftast framåtlutad mot datorn. Det sliter mycket på ryggen och nacken. Vad ska jag tänka på för att få bättre hållning? Försök att sitta rakt med båda fötterna i golvet.
Skärmen ska vara i ögonhöjd. Jag tror att jag sitter med benen i kors ibland. Försök undvika det. Det är bättre att sitta jämnt. Behöver jag göra några övningar hemma också? Ja, det är bra att röra på sig varje dag. Jag kan visa några enkla övningar för ryggen. Det vore bra. Jag vill gärna försöka. Lyft axlarna långsamt och slappna av 10 gånger. Ska jag göra det varje morgon? Ja, gärna på morgonen och på eftermiddagen. Finns det fler övningar som hjälper mot ont i nacken? Ja, rulla axlarna bakåt och framåt 5 gånger var. Jag sitter ofta med mobilen också. Är det dåligt? Ja, böjer du mycket på nacken då? Ja, jag tittar ofta ner på min mobil i soffan. Försök att hålla mobilen i ögonhöjd. Jag ska tänka på det. Hur ofta ska jag ta paus? Ta en liten paus var 30:e minut och rör dig. Det är svårt att komma ihåg pauser ibland. Du kan ställa ett alarm som påminner dig. Bra idé. Jag känner mig redan mer motiverad. Det är viktigt att börja i små steg. Tack så mycket för hjälpen, Erik. Varsågod Anna, vi ses nästa vecka igen. Vilket mysigt café. Jag älskar att vara här bland böcker. Ja, det är verkligen trevligt. Böcker och kaffe är perfekt. Har du också märkt att vissa fritidsintressen blir så dyra? Ja, min kompis klagar alltid på priset för gymkort. Jag förstår det. Gymkort kan kosta jättemycket nu för tiden. Och även biobiljetter är mycket dyrare än förr. Verkligen, förr kunde man gå på bio varje vecka. Nu funderar jag alltid 2 gånger innan jag köper biljett. Hur är det med sport? Jag tycker skidåkning är dyrt. Håller med. Att hyra utrustning kostar massor. Och liftkort i Åre är nästan som en minisemester. Jag brukar åka skridskor istället, det är billigare. Smart. Jag tycker också om att promenera i naturen. Det är gratis och väldigt avkopplande. Fika här är också okej för plånboken, eller hur? Ja, speciellt om man bara köper kaffe och inte bakverk. Har du något annat intresse som är billigt? Jag brukar låna böcker på biblioteket, det är gratis. Bra idé. Jag gillar att fota, men kameror är dyra. Man kan använda mobilen för bilder, det funkar fint. Sant. Ibland måste man vara kreativ, tänker jag. Precis. Många roliga saker kostar egentligen inget alls. Vi har tur att vi gillar att läsa och fika. Ja, och att sitta här och prata kostar inget extra. Fast ibland lockar såklart dyrare aktiviteter. Det gör de, men man behöver inte alltid följa trenden. Nej, viktigt att välja det man själv tycker om. Jag har tänkt börja sticka, garn är ganska billigt. Roligt! Mina föräldrar stickade alltid när jag var liten. Så mysigt. En kopp kaffe, stickning och en bra bok. Det låter som en perfekt kväll i Göteborg. Absolut. Ska vi läsa en stund till och kanske dela en bulle? Erik, jag tycker det är svårt att laga mat efter jobbet. Jag håller med Anna. Jag är alltid så hungrig och trött då. Det känns som att jag inte har tid att laga något hälsosamt. Nej, jag brukar välja snabba rätter som pasta eller smörgås. Ja, jag också. Men jag vill äta mer grönsaker och frukt. Det är svårt när man har ont om tid på kvällen. Vad brukar du laga när du vill äta nyttigt, men snabbt? Ibland gör jag en sallad med tomat, gurka och ost.
Eller så kokar jag ägg och har på knäckebröd. Det låter gott. Jag gillar att göra soppa, det är lätt. Morotssoppa eller linsoppa går ganska snabbt faktiskt. Bra idé. Soppa kan man ju spara i kylskåpet också. Precis. Men ibland orkar jag bara beställa mat online. Jag vet, men take away blir ofta dyrt och inte så nyttigt. Exakt. Och så får man dåligt samvete efteråt. Har du testat matlåda att laga extra till lunch nästa dag? Ja, ibland. Men det kräver lite planering, eller hur? Ja, men det sparar tid. På söndagar lagar jag ofta mer mat. Smart. Det kanske jag också borde börja med. Har du något bra recept på en enkel rätt? Min mamma gör en god kycklinggryta med ris. Tar 20 minuter. Åh, det låter lätt. Kan jag få receptet någon gång? Självklart, jag kan skriva ner det åt dig. Tack. Har du några tips på snabb frukost? Jag brukar äta yoghurt med bär och havregryn på morgonen. Det är bra. Ibland tar jag bara kaffe och en banan. Jag tycker också om smoothies. Det går snabbt och är nyttigt. Ja, det måste jag prova. Det är ju lätt att variera också. Precis, det är viktigt att inte stressa med maten varje dag. Sant. Men ibland känns det som alla andra hinner med allt. Jag tror de också fuskar ibland. Ingen är perfekt. Nej, du har rätt. Vi gör vårt bästa och det får räcka. Absolut, och ibland får man faktiskt unna sig pizza också. Hej Erik, vad gillar du att göra på fritiden? Hej Anna, jag tycker om att läsa böcker ensam. Åh, det låter mysigt. Vilken typ av böcker? Jag läser gärna deckare eller historiska romaner. Spännande. Jag föredrar att måla när jag är själv. Målar du med olja eller akvarell? Jag brukar använda akvarellfärger. Det är avslappnande. Det kan jag förstå. Lyssnar du på musik samtidigt? Ibland, men ofta vill jag ha det tyst omkring mig. Jag känner igen det. Jag gillar också att promenera ensam. Var brukar du gå på promenad här i Stockholm? Ofta i Djurgården eller längs vattnet vid Norr Mälarstrand. De platserna är så fina. Jag går dit ibland också. Fotar du när du går ut eller bara njuter du av naturen? Jag fotograferar ibland blommor eller träd. Det låter härligt. Är det viktigt för dig att vara ensam ibland? Ja, jag behöver egen tid för att känna mig lugn. Då kan jag tänka klart och slappna av. Jag håller med. Ensamhet kan vara väldigt givande. Har du testat meditation någon gång? Ja, jag brukar meditera på morgonen hemma. Jag har aldrig provat. Är det svårt att börja? Nej, det är ganska enkelt, bara ta några djupa andetag. Det borde jag prova någon dag. Ja, det kan göra stor skillnad. Hur ofta målar du? Kanske 2 gånger i veckan, på kvällarna. Det låter som en fin rutin. Tack. Och hur ofta läser du böcker? Varje dag innan jag går och lägger mig. Det är en bra vana. Böcker hjälper mig att slappna av. Samma här. Vi har ganska lika intressen, eller hur? Ja, fast vi gillar att göra dem själva. Precis. Det är skönt att ibland vara för sig själv.